Detta, mina damer och herrar, är kod. Detta är kod. Jag blir så jävla förbannad. Jag har kommit in i fem lobbys den här, under de här senaste 10 minuterna. En som inte varit någon hacker. Alltså, jag fattar inte vad som är så kul med det, med att hålla på så här. Det är inte grejen liksom. Alltså, man blir bara förbannad. Nej, och då... Riktigt jävla förbannad. Tråkigt tycker jag. Hej då.